Jag var ju ute då på ett jobb då förra veckan. Tömde en trekammarbrunn och så. Så kom grabben i huset fram till mig och så sa han: "Du, hur känns det att vara en skitgubbe?" "Ja du", sa jag, "det är din skit." Det tycker jag var bra sagt. Men du vet det är något med fettet. Och kan du tänka dig, sen åker fettet, det där jävla fettet då som stinks så jävligt. Sen åkte ner till Norrköping. Och vet du vad det blir av det? Läppstift. Så kärringar, Eva kärringar sett på läppar. Det är som jag har varit ner i och här luktar satan. Jag har sett kärringar på läppar sen. Hörru, tänk på det nästa gång vet du. Nästa gång du sett på din läppstift, då är det Lennarts fettavskiljare vet du som du har på läpparna. Men håll käften din lilla skitgubben. Ledsen nu mamma när Lennart ska åka iväg. Är det så? Ja. Mamma blir ledsen nu när Lennart ska åka iväg. Ja. Men hej bara över en hej mamma. Det kommer gå så bra, så bra. Nej, Jumbo suger du blir oss av med. Vi har inte kvar han för klockan. Ja, jag är lika långt därifrån. Jag väntar på sommar. Det är en sofistikerad inramning på en mycket, mycket känslig verksamhet. Är det här spermabussen till Tallinn? Jag blir alldeles tyst. Då har vi kommit rätt. Resan är ett deluxe-arrangemang. Det vill jag våga. Det vågar jag påstå. Utan att överdriva. Det är seriös verksamhet, ja. Seriöst om någon frukost på våra här skitungar. Ja, håll käkigt. Har du sovit en natt? Nej, jag sitter här längst på. Så, hjärtligt välkomna ska ni vara till detta bussarrangemang i hjärtlighetens tecken. Jag heter Percy Nilegård och är er färdledare. Dessutom är jag vd för Globigård Incentive Resor. Jag har arbetat med sådana här Get Together 24 år nu och kan garantera er en upplevelse utöver det normala. Jag förstår att många av er är förväntansfulla. Det är många tankar, många funderingar som kommer att realiseras på den här resan. Jag tar det, man kan vara en jävla skit på översidan här. Eller icke. Det finns ju inga garantier på Amors knokiga vägar. Vi kommer att så sagt ligga kring oss upp mot Stockholm. Har ni nu några frågor så var inte blyga, kom fram, ställ gärna dem. Eller som vi säger på Globigård Incentive, din resa, vår förpliktelse. Tack ska ni ha. Vad är det som händer här? Har det hänt någonting? Du åker en buss. En kutter nya Scania som är deluxeutrustad med värmeanläggning. Var är han femma? Grön 49, Gustav 49. Har vi bingo någonstans? Roland! Vad hände med brun 7? Brun 7? Jag har inte dragit någon brun 7. Finns ingen brun 7 här. Brun 7? Tänk på att det är ett jumbopåse med skumgubbar utan armar i botten. Titta ordentligt nu här. Gul 61. Göran 61. Den är rosa. Vitryssland 31. Kan du inte dämpa här i högtalaren? Va? Grön 57. Göran 57. Vad ni lever om här? Bingo någon? Bingo? Det borde definitivt finnas en bingobricka där ute nu. Kan du inte stänga av högtalaren? Gustav 47. Det är ju bara Roland där framme som spelar ändå. Han hör blå 1. Som i båt 1. Bingo! Bingo! Hör jag bingo i salongen? Ett ögonblick, ska vi kontrollera? Har vi en vinnare? Jag tror det, jag har tre. Vi har tre nummer här nu. 6, 7, 6, 1 och så 7, 1.
Då villar det en linje där. Det saknas ju två siffror här. 74 och 64 har vi inte dragit. Ska de vara... ska det vara en hel rad här? Ja, det ska vara en hel rad. Jag trodde man hade tre av... Nej, det där bäst inte. Av tre, sa du. Nej, det har jag aldrig sagt. Jag har aldrig sagt bäst av tre. Jag har sagt det ska vara... Ge han påsen nu så det blir tyst här. Jag tror det var synd. Låt han få bingo nu så det blir tyst här. Nej. Det var sådana. Vem var det som hade gaser? Jag. Här, försöker jag använda den här påsen. Han hade ju gaser, vad fan ger han en spinpåse då för? Ja, det är vad jag kan erbjuda. Det är vad vi kan erbjuda på bussen för nu. Frutta i påsen. Får frutta i påsen? Ja. Jag håller lite höjd här inne. Jag vill inte veta av några utsvängningar som syftar på könsorgan etc. etc. Jag har erhållit information från min kollega. Nu på hitresan stannar vi bussen. Hela båtresan. Vad då? Får vi inte gå av? Nej. Vänta lite här nu. Vadå? Finns det inga hytter eller? Security reasons. Men på hemresan då ingår hytter. Så att då är det säkert. Men du hallå! Vi får väl gå upp och dansa lite va? Det är det du inte får. Men vad är det här för jävla skitsnack? Vänta. Jag får vara va? Tvekastfönster är helt klart mycket bättre. Det måste jag hålla med. Nej, det är det som har tagit dig. Det är som har på vägen. Det har jag aldrig gjort på det liknande. Jo. Skål! Det är inte tagit.